Hej, jag är Mustafa Sharif, jobbar med stadsplanering och landskapsarkitektur på Landskapslaget. Idag ska vi prata om Friheteguiden som ger en praktisk vägledning i hur vi kan mäta och utvärdera tillgång till offentliga friytor när staden byggs om eller byggs ut. Jag har äran att välkomna Agneta till Urbanistika podcast. Hej och varmt välkommen Agneta. Det är jätteroligt att få vara med och ska vi se om jag kan reda ut något av de här begreppen. Tusen tack för att du ställer upp. Hur mår du, Agneta? Jag mår bra. Sitter mycket på baken numera på Skype-möten. Det tenderar att bli Skype-möten morgon, middag, kväll utan paus. Har det påverkat mycket ditt jobb? Ja, men det gör det verkligen. Man träffar ju färre kollegor. Nu har jag turen att försöka. Jag kan cykla eller gå till jobbet så att jag är där till och från. Så det känns rätt så skönt. Alltid träffar man någon, men det är inte många. De flesta är borta. Jag förstår. Agneta, hur vill du presentera dig själv och berätta, vad brinner du för? Ja, men jag heter Agneta Schild och jag jobbar på exploateringskontoret i Stockholms stad som landskapsarkitekt. Och där jobbar jag med stadsutvecklingsprojekt, förstås då på stadens mark. Och mitt fokus blir då mycket på de offentliga rummen, alltså allmän plats, mark. Och det är de här stora stadsutvecklingsprojekten som dominerar just, men det finns ju också ett antal små projekt. Och vi jobbar då i team med stadsbyggnadskontoret, med trafikkontoret och med andra förvaltningar. Då. Och det är mycket de här detaljplaneskeden och programskedena. Sen kan vi säga att min bakgrund är egentligen som konsult. Så att jag har ju jobbat då från andra sidan bordet. Och det här, så det här var en jättespännande överväxling. Men nu börjar det bli varm i kläderna här. Och varit här bra. Yes. Och vad brinner du för? Ja, vad brinner jag för? Ja, jag funderade på det. Jag tror att jag har alltid velat blicka lite framåt. Vad kan man göra? Alltså försöka se helheten och detaljerna. Hur de här samverkar för en total hållbarhet. Och vi lever ju i en ganska föränderlig värld nu. Och jag har ju hunnit vara med några år. Så jag har ju sett hur synsättet på stadsidealen har växlat över tid. Och där vi står inför ett litet paradigmskifte nu. Vi bygger annorlunda, vi tänker annorlunda. Och hur ska vi få de här olika parametrarna att gå ihop? Hur vet vi att vi har samsyn? Och hur tar vi hänsyn till de här nya förutsättningarna? Jag tänker som förut så var det ju, skulle vi ge plats för bilismen för att få plats på gamla strukturer. Gatan skulle, bilen skulle ha en viktig plats. Och idag så har ju faktiskt tack vare människan på plats igen. Men så tänker jag också att tillsammans med det så har vi ju alla de här klimatförhållanden som ska lösas. Så att marken ska ju lösa väldigt mycket mer samtidigt som vi bygger tätare och högre. Så att de här parametrarna är inte alltid som man förstår vad det får för konsekvenser. Och det kanske är det jag vinner för att försöka se vad helheten kan göra. Ja, superintressant. Och var det långt svar? Nej, det var en riktigt bra svar. Superspännande. Jag tänker att det är en stor utmaning för dig också att hålla koll på de här parametrarna. Ja, och framförallt hjälpa till då att spegla våran bit. Och våran bit med som landskapsarkitekt och med offentliga ytorna är ju en pusselbit. Men man kan ju aldrig stå ensam så att säga. Så att det är hela tiden där att växla perspektiven. Och kunna beskriva våran del. Yes. Och hur var själva story eller bakgrunden till Friheteguiden? Hur tog ni fram det eller hur kom idén att ta fram? Ja, det är ju ganska länge sedan nu. Det var 2015. Så hade vi ett av de här större stadsutvecklingsprojekten i Alvik. Där det skulle vara ganska tufft förtätning. Och vi kände just det här behovet av att det blir väldigt mycket tyckande runt de här frågorna.
det som då är parkriktlinjerna har vi ju haft på plats länge, men vad innebär god tillgång, tillräckligt god tillgång till gröna ytor? Vad är det? Och vi kände att vi saknade instrument för att beskriva det här och också då kunna ta ställning. Så då tittade vi tillsammans med konsulter som var inblandade i det projektet då. Det var landskapslaget och Spacegate som hjälpte oss att titta på ett verktyg som skulle på ett förenklat sätt hjälpa oss att, ska jag säga, ta tempen på området, få tillgång på fri yta. Så började det, så det blev ett väldigt viktigt diskussionsunderlag för att vi skulle kunna ha samsyn och också för att kunna se få en utblick då, hur ser det ut i andra områden. För det blir ju lätt sådär att man säger, ja men vi ritar ju så i det där området. Ja men blir det bra då, säger vi. Och så börjar det. Är den en guide eller handbok eller en guidebok? Det jag skulle säga att det är ett verktyg. Det är ju inte ett styrdokument på något vis, utan det är ett verktyg att förtydliga och konkretisera de parkriktlinjer som vi faktiskt ändå har. Det är det som är verktyg i planeringsprocessen. Mm. Och tanken är att ni i staden ska använda den här tillsammans med konsulter i tidiga skeden, eller hur? Ja, precis. Det är så det, mm. det, är så det började. Och sen uppstod ju massa... det får ju liksom följdeffekter. Ja, men vad har vi underlaget? Vi har ju inte... Vi har svårt det digitala underlaget. Och vad står det i olika dokument? Det säger vi samma. Ja. Så det har fört med sig massa andra spännande frågor, tycker jag, som vi har kunnat bolla. Ja, om vi börjar med en sociotop, kan du ge oss, eller kan du definiera vad är en sociotop? En sociotop är ju kan säga de fri, offentliga friytor med upplevelsevärde, om det ska vara noga. Och det låter ju lite kryptiskt kanske, men det är de ytor som är offentligt tillgängliga och som har något värde för vistelse för medborgarna. Så det kan ju vara parker, torg, men det kan också vara kajer, gågator. Ja, de delarna. Och sen byggs ju de här i sin tur upp av då sociotopvärden. Mm. Och då har vi de här enskilda upplevelsevärden. Vi har ju något som heter i Stockholm sociotopkarta. De visar på de värdena. Och kan du nämna några värden som bygger den här sociotopen? Ja, det kan ju vara grön oas, det är ju en av de här viktiga parametrarna som vi har koncentrerat oss mycket på det som då blir park och grönt. Så att man kan säga att den här modellen, den mäter ju kanske det som vi har tyckt varit väsentligt för att ta just tempen på att ha möjlighet att skapa god tillgång och bra kvaliteter. Så den har ju fyra byggstenar eller fyra indikatorer som i sin tur bygger på parkriktlinjerna som staden har bestämt. Om vi kommer in i själva analysmodellen steg för steg, vilka är de här stegen? Först bara ska beskriva vad det är vi faktiskt mäter för någonting då i den här modellen. Och det är då dels närhetsmått som det säger då. Alltså hur långt ska man ha till de ytor som är sociotopytor som har ett samlat värde för vistelse. Och då tittar vi på park och på stadsdelspark. Och då finns vi i parkriktlinjerna så att man ska ha 200 meter till de delar som byggstenar som bygger upp till park, och man ska ha 500 meter till de delar som bygger upp innehållet till stadsdelspark. Mm. Så det är det är närhetsmåttet då. Sen så tittar vi också på ytmått, och då tittar vi ju på alla typer av sociotoper. För om man säger att det här närhetsmåttet till park och stadsdelspark, det innehåller då grön oas. Det vill säga den mark som är mest täckt av huvudsakligen täckt av grönska.
Ja. Och sen har vi då ytmåttet. Och där pratar vi då om hur mycket sociotopyta som ett område innehåller. Och då har vi haft som riktmärke då 15%. Mm-hmm. Och det i sin tur utgör ett slags genomsnittligt värde för en innerstadsmiljö. Jag kanske kan fördjupa lite sen. Vi ska inte förvirra så mycket med vad vi bygger det här på. För vi har försökt göra det här så med hjälp av våra duktiga konsulter och så vetenskapligt som möjligt. Man tittar både utblick över lite ut i världen och lite andra städer, men också vad Stockholm har för förutsättningar i grunden. Yeah. Yes. Och så har vi ett utmått till, och det är då att vi tittar på grön oas per boende. Och det är ju mera då för att se hur slitage och hur materialanvändningen måste tas hänsyn till. Det vill säga, man säger då att har vi mindre än 10 kvadratmeter per boende, så kommer slitaget att vara väldigt högt. Det kommer att vara ett högt användande. Ja, precis. Och då måste vi jobba med de ytorna på ett annat sätt, så att man medvetande gör också hur vi kan lyfta sen kvaliteter. För som sagt, det här skapar då grunden för att sen kunna lägga på kvaliteter. Och hur jobbar vi med dem? För då har vi försökt göra, för den här modellen ska ju då vara, förhoppningen är att den ska på ett väldigt enkelt sätt kunna ge vissa input och svar till hur vi ligger till då. Då. Så att då beskriver man då de här olika stegen. Ja. Och det första steget är ju att man skapar då först själva programområdet eller detaljplanområdet, för det här passar ju bäst när det är lite större stadsmiljöprocess. När vi har de här, liksom vi kallar frimärksplanerna, så är ju inte alltid att det här är lika användbart. Då kanske man får titta mer på större områden och se hur det ligger till där. För jag tänker i stadsbyggnadsprojekten så ska vi också tillföra nya offentliga rum. Och vi kan också dra nytta av det som redan finns där, självklart. Så att det är den där kombinationen där vi verkligen behöver redskapet. Då. Precis. Så då skapar vi runt det här planområdet, och så skapar vi ett analysområde så att vi inte bara tittar inom vår planområde. Och då har vi stupet till de här 500 meter, för det är så långt ut vi gör analysen. Den här. Och det bygger på de här 500 meterna till stadsdelspark då. Och nästa steg, det är ju då att man identifierar de här sociotopytorna. Och då tittar man på hur det ser ut innan det här programmet, detaljplanen, tar plats. Och sen så tittar man också då framtidsbild, det vill säga hur tror man att det här kommer att se ut och bli. Vad har man räknat med för ytor i den plan man har? Och det är ju inte alltid då som man har full koll på det. Så där får man ju göra en optimering än så långt som man har hunnit. Ja, och identifiering är både planområdet och även analysområdet, eller hur? Precis. Ja. Och sen så kommer man att beräkna topytorna, andelen sociotoper, hur många procent det då är av totala markytan som upptas av sociotopytan. Och då tittar man också då på nuläge för hela analysområdet, men också nuläge för själva planeringsområdet. Och det här blir ju en bra, lägger grunden då för en diskussion sen. Alltså vad gör själva planområdet? Hur mycket ger det tillbaks? Eller hur tätt bygger vi helt enkelt? Vad får vi där? Och är det så att vi lutar oss väldigt mycket då på analysområdet, så får man ju börja fundera över vad händer utanför det området. Alltså finns det kanske planer på att bygga även inom analysområdet? Mm. Finns det närliggande planer utanför det som gör anspråk på samma ytor? Så det här blir ju liksom ett diskussionsunderlag mycket. Så då tittar man då som sagt på nuläge och inom analysområdet och nuläge för planeringsområdet. Och likaså framtidsbilden för både analysområde och planeringsområde. Och där
är ju då knepet att vi, eller knepet, det är det som är lite vitsen också, att då måste man ju blicka ut, vad är det mer som pågår, åtminstone inom det här analysområdet. Då lägger man in de planer så långt man känner till dem för att förstå de som har ungefär samma tidsplan, vad som kommer att hända när mitt område är utbyggt, ja, men då är det där andra också utbyggt, och då har vi en samlad bild. Ja. Och sen när man har det här i alla fall, alltså i den här guiden då, så finns det också lite rekommendationer, hur man ska tänka och hur man kan gå tillväga. Så det är dels vissa rekommendationer, bland annat det som jag sa nu, att man kan inte dumt titta på, oj nu uppfyller du 15%, check, bra. Det är massa diskussionsunderlag i det här också. Det vill säga, alla områden kanske inte ska ha 15%. Ligger vi ute, vi kanske inte eftersträvar en innerstadstäthet. Om vi har leder nu mindre än 15%, vad innebär det då för det här området? Hur kan liksom helheten ändå bli rimlig? Och vad kommer det att ställa för andra krav? Och jätteviktigt med hela modellen här är också att man ska kunna jämföra över stan, det får vi inte glömma. Så det har också varit en så här att vi inte föder nya sätt att analysera och stoppar in lite olika parametrar, utan att man kan säga att ja, vi kanske inte, det här är inte helt täckande, men vi kan i alla fall jämföra dem mellan de olika stadsplaneringsområdena. Och även så har vi tittat på nyligen gjorda områden och gamla befintliga områden för att få en liten känsla av hur ser det ut idag då. Och då kan man ju faktiskt åka dit och titta, hur upplever man det? Vad händer där? Hur funkar underhållet? Har de problem med drift och underhåll? Det blir ju liksom ett kommunicerande kärlek för det här. Så det kan jag inte nog understryka, att det är viktigt att inte det här blir en så här checka av uppgift. Nu har vi gjort det, så nu blir det klart och nu har vi uppfyllt de här procenten och det här. Då är vi väl klara. Nej, det här är liksom underlaget för att diskutera vart man är på väg, vart man kommer, så man har samsyn i projekt. Ja, och hur ser det ut i de senaste stadsutvecklingsprojekt? Det är väldigt olika, kan man ju lugnt säga. En del av de riktigt tätbebyggda områdena har då ganska lite inne i sina planeringsområden, medan de kanske kan klara sig rätt så bra genom att det finns mycket runt omkring. Och då får man ju ställa sig frågan då, då måste man vara värna extra nog om de här omlandet. Medan andra, jag har ett sånt här exempel, Annedal, som ju inte är alltför gammalt men ganska börjar bli färdigutbyggt. Mm. Där satsade man ju rätt mycket på det gröna, men de har ju inte så mycket grönt, framförallt om man tittar på kvadratmeter per boende, vilket tror att det är ett hårt slitage. Plus att det blir nästan ännu värre när man tar med det här analysområdet, för då har vi ju de här Ulfsund industriområdet. Alltså det säger, vi har väldigt områden som inte innehåller särskilt mycket, vare sig grönt eller offentliga rum. Och där planerar vi också bebyggelse. Och då måste man börja ställa de här frågorna mot varandra. Vad innebär det då i det vi måste tillföra? Och vad innebär det? Hur löser ni det? Ja, framförallt så när vi planerar de nya områdena nu i anslutning till Annedal, så får vi ju lyfta de här frågorna och vara jättenoga med både mängden och innehållet, men också hur vi jobbar med material, hur vi jobbar med funktionerna utav de offentliga ytorna som blir, och att vi försöker se till att man också har tillräckligt med ytor, också de här då sammansatta ytorna som vi då kallar för park eller stadsdelspark, de här mötesplatserna för människor. Och sen pågår då en diskussion, ja, vad händer? Vilka målpunkter kommer att bli särskilt attraktiva? Hur kommer man att ta sig mellan de här områdena? Så att det handlar ju också om att skapa överbrygga barriärer. Det är också ett av problemen där ute, att man har vägar som knappt har några övergångsställen, få överfarter.
vatten på en sida, spår som skär av väldigt tunga barriärer som vi också då får lägga extra krut på. Så det är inte bara de gröna och offentliga gröna ytorna och offentliga ytorna, utan det är också hur tar man sig till de här på ett säkert och trevligt och tryggt sätt. Så Agneta, du sitter i flera olika projekt, så tycker du att den här Friytor-guiden har genererat bra diskussionsunderlag och att ni har kommit fram en bit med hjälp av Friytor-guiden? Ja, jag tycker att den har varit en jättestöd för de här diskussionerna och för att kunna jämföra att man pratar samma språk. Sen kan man ju då alltid göra de här avvägningarna. Att avvägningarna inte blir ett så mycket om tyckande utan mer ställningstagande utifrån okej, den här tätet och de här möjligheterna att argumentera och man får förståelse för det. Sen har det ju ovanpå allt det här kommit de här andra kraven som Söder, jag tänker på dagvattenhantering, skyfall. Så det betyder ju också att vi behöver de här ytorna för ännu fler funktioner än vi har. Brukar naturen vinna i sådana här diskussioner? Väldigt olika. Och där kanske man ska säga också, vi tar ju grönmark i anspråk. Och där får vi också titta på, alltså då, där får man ju zooma ut. Så man ska vara helt klart för sig att den här modellen är ju bara en pusselbit i att titta på det här. Och till exempel så har vi ju inte med i analysmodellen att titta på de här större rekreationsområdena. Och de är ju otroligt viktiga. Och likaså de här sammanhängande grönstrukturen så att vi inte bryter samband och klampar in i det där som är viktiga också ur det här win-win-perspektivet med ekologiska samband. Så att då har vi andra dimensioner, så att det här är ett verktyg, ska man ha helt klart för sig. Sen behöver man göra utifrån projektet ett antal andra analyser också. Tycker du att den här borde vara eller ska vara en styrande dokument? Alltså att något som kan man styra hur naturen kan vara, komma in i staden? Eller vad är det som gör att den är som ett verktyg och inte som ett styrande dokument? Ja, det är ju flera orsaker. Dels så varierar ju synsättet på vad man tycker är rimligt och inte rimligt. Men framförallt så gör den nytta som ett mer sakligt underlag för att få syn på hur områden är uppbyggda. Så att man kan, jag tycker att det är bäst använda den som ett diskussionsunderlag. Det är lätt också om det blir styrdokument att ännu större risk kanske för den här att man gör en check-out. Eller använda den som ett underlag för fortsatt planering. Lite som SVA, social välskap och analys, att man inte alltid vad det ska innehålla utan det är vägen dit för att synliggöra vad man vill att man går åt rätt håll. Jag ser inte riktigt behovet av att det skulle vara ett styrande styrdokument. Vi får prata lite om covid-19 och hur vi har ändrat vårt beteende. Vilka lärdomar drar vi från covid-19 och hur viktiga är naturen bra? Ja, det är ju helt uppenbart. Jag som bor i Stockholm, så jag startade själv en liten hemma picknickklubb och drog mig snabbt i naturområdena. Och så har vi picknick på helgerna just för att se hur mycket folk som faktiskt rör sig där. Så att naturen har en otroligt viktig del, de här större sammanhängande rekreationsområdena. Helt klart. Och jag kan tycka mig se också att även parkerna, så här, kanske nu när det har lugnat sig lite också, så är ju även parkerna väldigt använda. Så det här är väl någonting som vi kommer att fundera över. Hur vi plockar in det här i den täta staden. Och täta staden har ju ett antal utmaningar också. Ja, tycker du att även post-corona att folk kommer vara mer lokala och använda lokala parkerna som ligger nära? Jag tror att det fyller olika funktioner. Och det är väl det som det här utgår ifrån.
verktyget också, att vi har, när vi har duschrasten, när vi har barn, när vi har gamla som inte orkar gå så långt, så måste man ha väldigt nära till en viss typ av mötesplats, viss rekreation. Sen så har vi de här där vi behöver de här lite större mötesplatserna där man kan göra flera aktiviteter tillsammans och kanske samtidigt, att man är lite större stadsparkerna. Vi har en liten annan användningsområde. Och sen har du då de här rekreativa. Och det är klart att det kan man väl säga nu under covid också, att man inte gärna vill sätta kollektivtrafik. Så har det ett otroligt värde att det faktiskt fortfarande går att gå och cykla till alla de här typerna. För de flesta av oss som kan då. Hur har det påverkat din rörelsemönster i staden? Ja, men det som jag säger, att jag har ju kanske förr mera nyttjat de närmsta parkerna, som vi säger, park, stadsdelspark. Och sen kanske jag har åkt till landet eller åkt längre ut för en del av min rekreation i form av halvdagar och picknickar. Och det känns ju nu att det har jag använt mig otroligt mycket mer av. Där jag kanske annars har använt det vintertid faktiskt, lite som skidåkning. Men nu återupptäckt. Yes. Man behöver inte gå så långt. Ja. Prioriterar ni i Stockholms stad stadsdelparker eller parker? Det finns ingen prioritering därmed, utan det är ju helheten. Det är, så att jag tänker, apropå det med sociotoper, så att det behövs ju också de här små platserna som inte är till för den sociala samlingsplatserna. Så att det är hela väven, den gröna väven och sambandet mellan dem. Så att där kan jag inte säga, så jag hoppas att vi prioriterar nog att få det här att gå ihop till en bra helhet. Är det en stor utmaning? Alltid, varje dag. jo, men visst är det det. För det är ju så många olika intressen. Vi ska ju bygga otroligt många bostäder. Och det finns fördelar med förtätning som vi ska ta tillvara på. Och samtidigt så ska vi då värna om alla de här olika intressena som gör anspråk på offentliga ytan. Och det här kanske tycker jag som är det som är spännande då, att vi tänker ju annorlunda idag, och de här nya kraven ska ju mötas, och det gäller ju även ekonomi, drift till exempel, som är jätteviktig del. Ska vi fortsätta jobba med den här täta staden och ändå hålla god kvalitet, då kommer det ju kosta, även om vi såklart måste titta på de delarna också, hur vi optimerar. På tal om framtiden, hur definierar du Smart City? Ja, hur definierar jag Smart City? Jag tänker att ta tillvara på, det händer ju så otroligt mycket nu med digitalisering, med kommunikation via nätet. Man kan fånga upp människors, alltså vad tycker människor om, vilka platser gillar man. Allt det här går ju nu på ett helt annat sätt. Och om man bara tittar på den här fritidsguiden, så har ju det bland annat delvis lett till att vi gör registrerar på GIS vad de befintliga parkerna är idag och gör enhetliga och jobbar mellan förvaltningarna verkligen att skotta fram det här. Så det är väl det som jag känner, att nyttja de här nya instrumenten för att snabbare och säkrare nå resultat som vi inte hade förr. Och utvärdering. Glöm inte att utvärdera det vi gör. Det är väl en av de här jätteviktiga delarna också. Att vi inte bara bygger framåt, utan också tittar hur blev det? Vad är de här byggstenarna som gör att alltså kombinationen av små byggstenar och större dragen, strukturen, hur de ska samverka till det som blir bra. Och vad är det som bygger upp det? Yeah. Så du tycker att en smart stad är en high-tech och grön stad? Ja, det var väl en bra sammanfattning. Tycker du att Stockholm är en smart city?
Vi jobbar hårt på att nå dit och det är precis som jag sa att det händer ju väldigt, väldigt mycket nu och konsten är väl att hålla ihop alla de här trådarna så att vi inte går förbi och om varandra utan samverkar till kanske förenklar mitt i alltihopa. Det finns ju en sån uppsjö av dokument nu och möjlighet till analyser att vi liksom samlar ihop oss också och ser vad helheten egentligen innebär. Så att, det är ju inte bara att titta, smart city är ju inte bara att göra mer och mer utan också att samla ihop det till en helhet som blir begriplig. Så vi kan jobba åt samma håll. Är det lätt att kommunicera med andra avdelningen i Stockholms stad? Du jobbar med att få naturen i staden, andra jobbar för att få trafiken. Hur får ni ihop den här pusseln? Bra fråga. Nu finns ju ett jättebra forum i Grönare Stockholm som är förvaltningsövergripande som stadsträdgårdsmästaren håller i, eller ansvarar för. Och där träffas ju alla gröna från olika förvaltningar och jag tycker verkligen att det är skillnad nu att vi kan gemensamt prata olika frågor och synliggöra för varandra vad det finns för både dokument och utredningar och tankar runt. Så att, ja, jag tycker det är på god väg. Och det här är en också en del av Smart City faktiskt. Ja. Det är ju en smart lösning. Det. Men sen kan man ju alltid tycka att oj vad det går långsamt. Ja, men. men zoomar man ut lite så ja. Händer det. Vad blir nästa steg för den frihetsguiden? Har ni? Ja, nu testas. Nu har ju den här ändå visats upp i Gröna Stockholm. Och det har varit en referensgrupp från de olika förvaltningar som har varit med och tyckt när den har tagits fram. Så nu testas den ju i de som vill använda den i projektet kan göra det. Och sen kommer vi att plocka in då ytterligare synpunkter och försöka förbättra den. Så att det är ju ett levande dokument. Och tanken var ju nu på våren att vi skulle ha lite dragningar då. Typ som vi har nu. Men live. Men det har ju inte blivit faktiskt. Så att där står vi och stampar lite hur vi ska föra vidare. Yes. Sen ska det väl landa lite mer också, lite bredare. Nu när vi har en modell och inte gamla Alviksmodellen och halvreviderade formen. Ja, jättespännande att följa resan. Ja, det ska bli spännande att se vad det blir. Och jag får säga, i bästa världen så blir det här en självklar del i planeringen och man kanske inte behöver ha det som en enskild modell. Ja, yeah, yeah. Kanske blir en analys från många andra. Exakt. Well, Agneta, det var superintressant och inspirerande att få prata med dig. Tack så mycket för att du ställer upp. Tack själv. Och kul. Jag tänker nu avsluta avsnittet med tre frågor. Så vad blir nästa steg för Agneta? Ja, det är ju att följa upp. Jag tycker ju om de här stadsutvecklingsområdena. Jobba med dem och se hur man kan fortsätta vässa både argument och analyser och utvärderingar av det som gjort. Så där någonstans. Men annars så jobbar jag ju på med projekten. Ska du fortsätta med picknickklubben? Jajamän. Jag tror att den kommer att överleva coronan till och med. Nice. Då kommer du få många medlemmar kanske. Hur vill du sammanfatta vårt samtal och dina reflektioner i tre medskick till alla som lyssnar på Urbanistika podcast? Kanske det här att glöm inte att zooma in och zooma ut. Alltså vi behöver förstå hur vi skapar förutsättningar för en bra helhet. Men att vi ändå måste jobba väldigt hårt för att ge dem kvaliteter. Att man inte zooma in och zooma ut hela tiden. Och sen tänker jag också att det här med att hinna med att utvärdera, att våga hinna blicka bakåt och se hur det som är gjort fungerar och hur man tänkte då. Och sen kanske det som är allra viktigaste på sitt sätt är ju att vi behöver en bra grön struktur som håller både för de här sociala och ekologiska och klimataspekter att lyfta fram, hjälpas åt att lyfta fram de här viktiga delarna.
i vår struktur. Mm. Tack så mycket Agneta, och nu behöver jag tre hashtags. Åh, nej, men det har jag inga. Kom igen. Ja, friyteguide. Bra, hashtag friyteguide. Vad ska jag säga mer? Stadsbyggnadsplanering. Yes, sista. Grönstruktur. Nice. Stort tack Agneta. Bra jobbat. Nu är avsnittet godkänt. Bra. Tack så mycket Agneta för att du ställer upp. Det var jättespännande och inspirerande att få prata med dig. Tack själv. Så hoppas att det inte blev för rörigt. Nej, det var, jag tycker det var tydligt och bra. Hoppas att lyssnaren tycker det också. Bra. Så stort tack Agneta, och stort tack för dig som lyssnar på Urbanistica podcast. Följ gärna Instagram account, YouTube och LinkedIn. Om du har en bra story som gör vår stad smartare, kontakta mig. Jag är Mustafa Sherif. Ha ett gott liv.